denna driven här. Herregud! Ja, det var faktiskt klubbande. Super! En meter från. Jag och Molle kommer ta han tillbaka till allmänheten när vi är klara med honom. Då är det dags igen då. Stockholmspojkarna, vi har lämnat tryggheten och Stockholm. Vi har tagit oss söderut idag för att spela en härlig match. Tvåmanna scramble. Ja. Spelar mot två skånepågar som tydligen ska vara rätt duktiga på hockey. Vi får se om de är lika duktiga på golf också. De har, vad har ni, ett i handikapp? Ja, ett och ja. Ett. Så båda, att, båda ett. Båda ett. Så att, vad jag har sex och du har noll. Men du har också en rispa över hela ryggen för du stelopererad. Så att, det kommer ju vara bragdgulligt till oss om vi lyckas ta det här. För vi kör ju utan slag. Ja, ja. För helvete. Vi kör två 18 hål. Delar upp det i först 9 hål och sen 9 hål till. Och så får vi se vem som kommer ut som segrare. Ja, vi är på... Vi är ju på PGA National som heter The National nu. The National nu. Så att det blir en jävligt fin dag. Det är deras hemmabana också, så det är ytterligare en fördel till för dem. Så vi får se, vi kommer ha uppförsbacke idag. Men vi kommer köra på så får vi se vem som kommer ut vinnande. Kör hårt. Fan vad nice. En annan grej. Bollar. Vi kommer liksom inte starta den här rundan utan veter, det har alla förstått. Såklart. Och det kommer inte ni heller, oavsett vad ni spelar. Antingen får ni VTX. Eller vad ni vet. Vem är du? Jag kör VTX. Varsågod. Jag kör dem. Vad bra. Då kör vi. Då kör vi. Vi är på hål 1. Det var en par femma den. Hur lång var den? Vad kan det vara? 530? 500, 520 kanske. 520, så de kanske... Det har vi inte sett att slå på hagen. Man ser att det där är en sving. Jävlar vad aldrig. Det är stenhårda grejer, men det här är nog 2 år sedan. Förstår vi nivån här? Mycket bra. Jättebra. Bra partner! Oj. Jävla viktigt! Ni är så bra. Folk vill säga grattis. Ja, ni har vunnit redan. Jag var inte beredd på att André hade sånt löde, typ som att han spelar hockey. Men jag och Molle kommer ta han tillbaka till allmänheten när vi är klara med honom. Så att, har ni sett det här? Jag ser Welcome ingen. To the gun show. 169 meter till stång. Till dansstången. Vi kör en femma. Försöker slå en lugn femma då. Kan vi kalla den socker? Gun show. Jag kommer förmodligen ligga i bunkern där uppe. Var det en bunker där? Ja. Ja, börjar du. 174 så är det. Så. Den är precis innan gena, va? Kom igen då. Ja. Det här är nedförsläge, ganska hård sand. Det här är liksom det sämsta tänkbara. Den här kommer komma ut ganska lågt. Och sen kommer det bara sticka. Jag tänker mig att kan man bara få den så den landar här uppe av någon jävla anledning. Så kommer den smyga ner. Wow. Ja. Så bra. Snyggt. What a shot. Wow, kommer en till. Ännu bättre. Lite tjockt träffad kanske. Men okej, okay, par femma. Här ska vi väl ha chip som lägger sig... En fyra. Runt ja, jag en meter. Jag tror det är det. Jag står mellan
två. Nej, det ska inte vara något problem det här. Det fixar vi. Birdie. Taget. Jag var lite mer än 2 meter om vi stannar där då. Sitt. Sitt. Det gör sig. Alltså. Men den tar vi. När man levererar en sån där, då får man fan använda den här klubban. Smekte, men kanske hålla upp den lite, eller? Åh ja! Jag är så precis att det är sjukaste putten jag sett. Ja, men har ni sett en fulare putten? Ja. Enkelt. Snyggt! Okay. Birdie. Det tar vi. Bra start. Bra putta, va? Birdie. All square. Hål 2, par 4, 333 meter. Så den ligger ändå lite ute. Det är lite ingen fara. Om det nu inte skulle... Nej. Så jävla bra. Det är bra. Den är rak. Jag tror inte den är rak. Den är så gubbrak så det är helt sjukt. Där. Frittes tror jag är ganska bra så jag tror vi borde ha en... Nej, men vi borde ha en bra chans att nå in där. Det borde bara vara en liten kort wedge kvar. –133 till stång. –Lite nedförs, Leif. Vi kanske är 125. –Är det eller? –Jag är rädd för att det kan vara att den här kan bli jättenära. –Det vore ju jobbigt. –Ja. –Oj, det var lite kapp. Så jag drar den åt andra hållet. Green. Green träff. 88 meter. Ingen vind. Känner att det blir en easy, en lugn 54. Lär göra jobbet. Lite högersidan. Rulla in till pinnen. Den var inte bra spelad. Den ligger där. Det är närmare. Den är närmare, men den... Ja, så kullen nu så den är. Den är lite kort. Den är. Ja, bra. Det är bra. Tack. Tack. Det var någon annans boll som låg här. Jag tog bara upp den. Sen dig. Ska jag börja? Om jag hade stått här. Typ lite mot Alex sikta liksom. Ja. Så bra ut. Oj. Kom då. Åh. Oh. Oh. Ja. Ja, det, jag lägger en kort när jag kan gå för det. Ja, men det var. Okej, den sticker dit. Den kommer. Okej. Okay. Det är klart. Inget går i. Båda är par. Fortsätt all square. Hål 3, par 4, 333 meter. Bra drive här så kommer han wedge in. Jag kan typ inte se så där långt. Jag kommer på att André har högre bålspeed än dig. Den gick det är så mycket ilska inom dig. Ja, men jag är lite, han säger alltid lugna ner sig och jag kan inte. Alltså. Det är som hockey, det är bara... Det är bara kör. Vad skulle du hitta och göra? Pinnen. Den är jättebra också. Bra. Härligt. Ja, det var inte slut, så kan man gå ut och lägga den var du vill.
Det är som vi sa, vi bara måste gå om. Nej, jag får. Nu kommer jag försöka lägga den nära. Ja, men delofta den lite. Göra om den här till en lite mindre. Där då. Ser bra ut. Det är vackert. Vackert. Nu får vi jobba. Det är också ett jättebra slag. Vänster. Inte optimalt, men hans var inte bättre, så ta bunkern. Lite lätt. Har du avstånd där? Nej, vi går på magkänslan. Lite lätt pitch. Rulla upp den. Ungefär. Kom ner. Kom ner. Den är så lång. Den kommer tillbaka. Kom igen då. Vad i helvete? Nej! Oj, vilken svin! Okej. Okay. Helvete! Man ser att det är någon som har som hemmabana. Ja, den var bra. Tar vi alla dagar i veckan. Det kommer inte så mycket. Ja, det är en bra putt. Fan, jag trodde den. Du hade den. Nej! Den trodde jag var mitt. Ja, jag tror också det. Men om du läser på klubban eller på bollen nu så förstår jag att det är klubban spelar. Det är bara byta. Det här är så jag och André det här. Det är aldrig. Ska vi ta ledningen, André? Ja, det ska inte vara något problem den här. Säg för mycket. Ja. Jag puttar nog för hårt. Nej. Du ser inte jag min linje. Jag trodde den var i. Ja, nu hade ju... Nu hade grabbarna tur att de kom undan med par där. Jävligt tur. Nej, vi kämpar på. Eller? Vi delade på varsitt par. Ganska dåligt att ingen av oss gjorde birdie. Det hade varit kul om någon av oss gjorde det. Men vi är fortfarande all square. Birdie, par, par. Och vi går vidare i våra liv. Alltså det här är 177 meter, det är en par trea, lite nedför, jävligt fin par trea det här om jag ska vara ärlig. En slag. Är den kort? Ja, den är tåad. Som fritt så är den så tåad. Bollen. André slog den rakt mot stång, som tur är så hittar han inte sweet spot på sina klubbor. Som gör att den blev alldeles för kort. Man tror att han skuffar ut den. Lite kort. Lite kort. Den trodde jag på faktiskt. Du slår dem så lågt alltid. Sandy. Sandyman. Sandman. Åh, vad är den här skuren? Sitta. Vilket dåligt slag. Har vi 30 meter kvar. Vi har lite velodrom att jobba med det. Ska jag börja då? Visa vägen. Ja. Den är så bra. Ja, det är äckligt. Ja, det är äckligt. Jo. Hör här, den är bra. Jättebra. Ja, ni har paret. Vi kan närma oss din och min. Jag bara gick på den. Ja. Hoppa, hoppa, hoppa. Tänk på att du har en putter som är dyrare än allas bägar. Du kan inte missa. Nej. Om det är något höger hålkant, innanför höger. Perfekt. Ah, jag var lurig. Skjuten klar pressen. Den klarar pressen. All square in. Gjorde,
Gjorde du precis en egen? Tour only. Hål 5, par 4. 299 meter. Tänker att kommer nog dra en sked ut här bara. En liten sked ut. Ha en hundring kvar. En liten wedge bara. Kör vi. Jävla lungslag med va. Satan. Det är liksom så här. Va. Oj. Där. Vad du? Torva med stolen. Jag fick whiplash när jag bara kollade efter den här. Har den landat? Du kan bara gå och lägga den, jag har sagt det. Men det är rakt. Alltså det är ju hoppas att den ska. Typ samma som vi hade på hål 2. Lite uppför. Slå en 54 landar. Jag har husat kort pinnen. Precis in på grejen, va? Ja, men slå till den över. Ja, den tar vi inte. Nej, jag är nu uppe i alla fall. Ja, nej, det är en meter ifrån. Nej. Jag tror att den här kommer komma tillbaka ganska mycket. Jag slår den här 5 förbi. Och så spinner ner den i hål. Ja, den är torrigt. Var det okej? Lång. Det vore ju kul om den där spänns tillbaka. Då mår vi väl. Kan gynna ner vänster så är den bra. Ah. Bra Skogaholmslimpade. Jag skulle säga en langgång. Den här väger mer än din dotter, vet du det? Helvete, vilken limpa. Hopp. Får låta putten jobba. Se om vi kan få i en lång birdieputta nu då. Den är kort. Nej. Jävlar, jag trodde aldrig den skulle nå fram. Alltså det är så bra. Ah, det är 3 nu du har haft på högersidan. Det är inget som går i. Ja, 3 stycken på högersidan nu. Bra putt. Ja, det där var otroligt. Fan, jag lurade till den här i maj. Nej. Du lämnar den inte kort den här gången i alla fall, Lille. Jag glömmer att han borde ju ha linjen där. Jag gav den ju till han. Fan, den där ska vara i. Den kommer ju gå vänster. Eller? Mammas. Det du och jag, Molle. Vi lägger dem på kanten. Ja, ja. Jag ser inte mina linjer. Jo, men jag får inte ut den tillräckligt. Fan, jag puttar illa idag. Putt på oss. Ibland blir det så. Där kom de undan igen. Båda gör par. All square. Det är en jämn match. Det är mycket jämnt. Det här är en par 3 hål 6. Typ så här 136 meter. Ganska fint hål. Det går på en 9 här på dansgolvet. Det är inte många gånger man träffar green här, kan jag säga. Oj, fin haj. Den slog det jävligt lugnt, va? Ja. Det är lite tid, va? Jag brukar göra hio när jag spelar par 3 och blir filmad. Ah! Det är ett fantastiskt slag. Jag bara känner hur knappen går upp också. Jag tror jag har blivit lite fet i baksvingen. Fan. Det är alltså kort.
slår jag den fel håll. Den viker i andra hållet där. Ska du slå en... Ja, nu gav du mig inte så mycket här. Den är så kort. Ja. Åh! Ser du? Jag tänker... Vi spelar ju bara pargolf, du. Ganska rak. Ja, jag vet. Vi tror att det är en rak fest här. Skulle vi haft Frittes driver här. Jävlar vad dåligt. Vi matchen lever. Matchen lever. Even Steven. När man står och väntar. Är den borta där eller är det bara... Det är bara nej, den är inte borta. Är den över? Ja. Oj. Den är jättebra. Den är för fan... Helvete vad bra den är. Det är kanske det som ska vara till den. Nolle. Den är riktigt bra. Måste jag slå? Nej, absolut inte. Oj, oj, oj. Ja, men, nu äntligen så börjar du leverera. När jag levererar så levererar jag inte Fritte. Men jag slog en bra drive nu. Tack Twistface. Hur många golfmeter ska vi slå? 106 meter till stången då. Kan vi göra något bra här nu då? Jag tar kommando Fritte. Nej, så tjock! Herregud. Guldfisk, guldfisk, guldfisk. Lite kort. Kör! Det är inte jättebra va? Ja, det är spinn. Alltså... Det är lugnt, jag löser detta. Gå. Kör. Lite kort, men den ligger där. Ja, den är där. Den är där. Det tar vi. Flaggade faktiskt med när jag trodde. Ja, faktiskt. Den var där. Den ska i. Den ska i. Och den var 3 meter kanske. Om man sätter den i denna putten så ska jag sponsra den på nya bort. Jag vill ha med resår. Stretch. Ja. Riktigt huset. Är ni då? Nej! Det är andra nu. Va? Lite hård, men jag trodde faktiskt att de skulle stanna. Har de, det är någonting här i hålet, som en hand som pushar ur dem. Det är hålet. Det är det hålet alltså. Ja. Frågan är om den har gått lite hårdare. Nej, är de fel på hålen här? Ja, vi sätter ingenting. Har de satt dem på de konstiga ställen? Vi sätter ingenting. Ingenting går i. Fortsatt par som sagt, par femma nu. Gör vi inte birdie här så är det dörren. Vet du vad? Fåglarna verkar inte vara här idag. Det blir ingen fåglar. Par igen, all square, fortsatt. Det är i alla fall spännande. Nu jävlar, nu är det en par femma. Och ryktet säger att gör man inte birdie här, då får man inte spela vidare. Där kom den slicen. Ah, där skulle du haft twistface. Ja. Den är gone with the wind. Ja, den är så stor. Det var just att du satt och skrev bird i här. Den är bra. Den är så rak. Vilken jävla drive. Ja, den är ju fin. Han är bättre. Jobba över.
New way. Så inte, men kände som att det var ingen superträff. Var det? Innan bunkern. Det ska bara ingången. Rakt på pinnen. Det står 252 meter. Ja. Ja, jag lägger den mitt på grin i alla fall. Och så kan du försöka lägga dig att gå för flaggen. Så ja. Kör. Såg du träsjö? Nej, det är klart jag inte gjorde. Jag tänkte ens att jag hade det. Jävlar. Den där va? Höger. Jävla böj alltså. Glömde gröten. Glömde gröten. Kalaspuffarna. Lås det här istället. Nej, det är jävla så. Men det... Ja, ja. Lite höger. Så mycket höger. Ja. Det är synd för det, annars är det bra gårdslag. Ja, det var helt okej. Träffade. Ja, ja. Vi chippar i den. Nej. Oh, jävlar! Vilken bite du fick därifrån. Det var inte meningen. Jag trodde jag skulle sticka till. Jag också, jag sa, jag sa när jag slog, nej. Alltså. Vi måste kolla om de är lagliga. Va? Är de lagliga? Ja, det är bra. Men nej, jag kommer alltså, landa där och sen kommer den sticka. Min riktning. Vad har vi kvar? Kanske 30 meter, 20 meter? Du vet vad man brukar säga. Allt en inom... dålig putter är en dålig putter bättre än en dålig chip. Säger ja. Man så? Jag vet inte vad du har för idéer, men allt inom en halv meter tycker jag borde vara rimligt. Okej. Okay. Justin. Ah. Kör. Ja. Ja, det är bra förbättra. Tiger har balansat 98 av 100 här. Sväng. Du bara puttar som Otto här ju. Nej, så dåligt är det faktiskt. Ah, oh, Jesus Christ, i min putt. Ja, kolla vad Jean Ballou fixar. Snyggt. Tänk, alltså han har ingenting. Nej, det var rak alltså. Skönt att se att det går att göra birdie. Ja. Ja. Alltså, vänta, jag blir helt vindögd av att kolla på din putte bakifrån, för det ser ut som den är trasig. Vad bra det, boys. Snyggt. Det är så mysigt. Nu kom fågeln. Hål 9, par 4. 410 meter, så här är ett långt hål. Det är något att sätta tänderna i. Fågeln. Nej, jag tror den ska klara sig. Jag tror den är klar. Men den är super. Med ostbåge höger så älskar man ju inte när hindren är på högersidan. Nej. Sitt. Ah. Kanske. Den studsar. Den studsar där. Den men... studsar i gräs. Ah! Man gillar inte när man har en ostkruk höger. Så gillar man inte när vatten och skit är på högersidan. Så då mår man skit. Så har du en ostkruk. Båda. När jag säger att du ska sikta vänster. Då menar jag vänster. Tror du om vi missar. Tror du var lite marginal till vattnet eller? Lyssna. Om man missar, om man ligger en bra bit vänster. Ja. Det är mycket som talar för att man kan göra en up and down i en scramble. Mm. Så vi måste inte träffa tårtan. De skulle göra birdie härifrån, det gör de inte. Så att nu är det bara... Tror du den kommer gå vänster när man står ovanför bollen också, eller?
Nej. Ja, det är helt rätt. Den skulle inte i vattnet då. Ja, jag vet du, det är ett sådär. Det är skiträtt. Hej kompis. 143. Så att det är ett bra avstånd på detta hålet. Det är faktiskt räknat som det svåraste hålet på banan. Så att ja, vi har ett bra utgångsläge. Det är bra. Ja. Den är så dålig. Den är i bunkern kanske. Nej, den är kanske uppe. Den tar vi. Det är inte heller bra så. Nej, vi tar den. Sitt. Det är ett jättebra mål där. Ja, det är det faktiskt. Nej. Under all kritik. Oh. Han som har designat de här greenerna. Ja, men slå till den, Robert. Alltså jag är. Den är typ. Tog den lite för mycket vänster? Eller för mycket höger? Du har alla hålkanter på hela banan. För vinst. För vinst av hålet då, och första nio. Och första nio. Oj, oj, oj. Jag är så dålig på puttar. Allt hänger. Jag är så dålig. Om pappa Robert Burakovsky kan sätta den här golfbollen. Då vinner de första nio. Nej. Alltså. Den är så i. Gick den över hålet eller? Alltså hur kan den hamna där? Alltså. Då. Inget händer. Ja. Första nio. Vi håller det spännande. Vi håller det jättefint. Det är fortsatt jämnt, par. Nej, boggy. Fan.